förenkla, vi har 16 multiplicerat med a upphöjt till 16, parentes upphöjt till en halv. Så har vi 16 upphöjt till en halv. Det har vi lärt oss. Multiplicera med a upphöjt till 16, multiplicera med en halv. Så har vi 16 är ju 4 upphöjt till 2. Samma sak som 16 är upphöjt till en halv. Multiplicera med a upphöjt till 16 genom 2. Så att den här blir 1. Så har vi 4 upphöjt till 8. Okej, så den här blir... jag skriver så här, 4 multiplicerar med 4 multiplicerar med a upphöjt till 16 och därmed 16. Därför det är ju... jag skriver inte så än så länge. Så att ni ser hur den utvecklas. Och sen ser ni här att det är två likadana, men det är addition mellan. Så det finns två stycken likadana, så det är två stycken fyra. Fyra a upphöjt till 16. Så att en a upphöjt till 16 blir 1. En av de fyrorna blir 1. Så har vi 4 genom 2, det blir 2 där och 1 där. Den som är kvar är ju 2 a upphöjt till 16.